Hej och välkomna i alla fall allihopa till den här presentationen där jag ska presentera den forskning som jag och min kollega Sonja Leidenberger här vid Högskolan i Skövde håller på med. Vi forskar då på honungsbin och det är ett EU-projekt, ett Interreg-projekt. Det är i samarbete då mellan Högskolan i Skövde, Göteborg universitet, Umeå universitet, Norges biröktelag som är en organisation för biodlare i Norge. Samt Nordens Ark som är projektledare. Och mycket av den här forskningen fokuserar på de nordiska bina. Och jag ska gå igenom och förklara vad det är för någonting då. Men vi ska också titta lite på varför vi gör den här forskningen då. Vad det kan ha för betydelse i framtiden. Okej. Det är säkert några utav er som har hört att vi har en kris i världen. Det är många insekter, förutom andra organismer, men kanske framförallt insekter som håller på att försvinna. De arterna försvinner helt enkelt. Det är ett väldigt stort forskningsfält och det är ett av de större problemen som man ser inför framtiden eftersom vi vet inte hur beroende vi är av de här för att vi ska ha fungerande ekosystem. Så det är allvarligt att arter försvinner väldigt fort. Och för att kunna förhindra det här så behöver vi förstå mer av de insekter som finns kvar. Så biodiversiteten, alltså det antalet arter av insekter som finns, är alltså hotat över hela världen. Ungefär 40% av insektsarterna hotas att dö ut inom bara ett fåtal år. Och de vanligaste orsakerna till att vi har den här krisen är habitatförlust, det vill säga områden där insekterna kan leva försvinner. De blir åkermark eller växer igen eller används till någonting annat. Ett annat problem är agrokemiska föroreningar. Det låter fint, men det är bara olika typer av bekämpningsmedel som man använder inom jordbruket till exempel och andra, även lite andra ämnen som på ett eller annat sätt kan interagera med insekterna och orsaka att de mår sämre och klarar sig sämre. Vi har också invasiva arter. Vi får nya arter som kommer hit i Sverige i och med att vi har mycket rörelse av människor och varor som hittar hit. Och de kan ta över de här habitaten eller de områdena där våra ursprungliga insekter trivs. Och helt enkelt ta över där och göra att de inte kan finnas kvar där, våra ursprungliga insekter. Och sen har vi klimatförändringarna såklart som gör att vi får olika nya förutsättningar för våra insekter. Det kan bli varmare eller fuktigare eller vad det nu är, olika, beroende på lite vad som händer så kommer vi få olika förutsättningar. Och för arter som redan ligger på gränsen för vad de klarar så kan det här vara väldigt problematiskt. Och alla de här samverkar ju dessutom så att klimatförändringarna kan påverka vilka invasiva arter vi får hit och det kan påverka vilka habitatförlust vi har och så vidare. Men det här är de vanligaste orsakerna som man räknar upp till att insekterna försvinner. Och då vill vi ju kunna hjälpa de här insekterna som finns kvar. Men för att kunna göra det så behöver vi då förstå hur de fungerar. Och utan den typen av kunskap kan vi inte vara säkra på att det vi gör hjälper insekterna. Och det nordiska biet, Apis mellifera mellifera heter det på latin. Det var ett naturligt förekommande honungsbi här i Sverige och stor del av Europa. Som i princip försvann. Det fanns väldigt få kvar i Sverige och några i England där man började ett stort avelsarbete. Bland annat i Sverige då, som räddade dem från att försvinna. Anledningen till att de försvann var att vi fick in mycket andra biarter, underarter, som italienska bin och andra som var mer populära hos biodlare. För i vissa fall så kan de producera mer honung till exempel. Så vi ska titta på det nordiska biet och jämföra det med de andra underarterna. Och en sak som vi har funderat på en del är ju att det nordiska biet är rödlistat nere på kontinenten i Europa, men det är inte skyddat i Sverige. Så det är en sån där sak som vi funderar på om man kan
någon gång i framtiden kunde få mer skydd för det här biet. Ni kan se den här Apis mellifera, den här nordiska biet här i den här bilden. Det är mycket mörkare bi än de andra bina. Det är brunbi på norska och så vidare. Så det är ett ganska mycket mörkare bin än de till exempel italienska här nere som heter Ligustica. Apis mellifera Ligustica. Sen har vi ett som heter Carnica också, som är lite gråare bin. Och sen har vi Buckfast som inte är en egen underart, utan det är en hybrid som man har tagit fram i England. En munk där som samlade ihop de bästa egenskaperna av de bina han kunde hitta i Europa. Och hybridiserade dem så att det blev det som kallas Buckfast. Och här till vänster har ni en lite generell karta för utbredningen historiskt, hur den verkar ha sett ut. Då kan ni se det här orangea fältet här är det nordiska biet. Så det har funnits en väldigt stor del här, bland annat upp i Sverige, men även i Norge, England och så stor del av kontinentala Europa. De italienska bina kommer framförallt från Italien då, och föga förvånande. Och det finns väl naturliga barriärer här som Alper och sånt som kan förhindra att de har, eller som har gjort att de har varit hyfsat isolerade och kunnat utvecklas till underarter då. Hade det här kunnat fortgå längre så hade det antagligen slutat med att de var helt olika arter till slut. Men så när man började lite större produktion av honung så började man importera bin från Italien och Carnica bin importerade man också till exempel. Och Buckfast var också väldigt populärt. Och då blev det lite hybrider ibland. De kunde para sig med de bina vi hade här, de nordiska bina. Och då blev i vissa fall hybriderna aggressiva, så då fick nordiska bina dessutom lite dåligt rykte. Så det snabbade väl på att de inte blev så populära. Men eftersom de har anpassat sig här naturligt så är vi intresserade av dem, för de har ju antagligen egenskaper som är väl anpassade för det klimatet vi har inför framtiden. Så här var jag ute i somras när vi hade en fältdag här. Jag hoppas ni kan se det här. Jag spelade in lite slow motion, för bin är ju riktigt helt fantastiska insekter och organismer egentligen. De är ju inte mer än någon centimeter eller två stora. Och hjärnan är ju som en liten knappnål, men de har väldigt mycket komplexa beteenden. Så här luktar de på varandra när de ska komma in. Här kommer det någon, ett biflygande som antagligen inte är samma underart. Då. Så då brottar de tag i den och får hjälpas åt att bära bort den. Här borta ser ni ett bi som står och flaxar. Man kan undra vad den håller på med. Ibland står de och gör så där i öppningen som kallas flustret här. Då är det för att kyla ner i kupan för att få ut värme. Men när de står så här så är det snarare för att sprida dofter. Att här är vi, kom hit, ni som är tillhör våran kupa, kom hit. Så den gör det lättare för alla att hitta helt enkelt. Så här ser ni nu, då har de hoppat på den här biet som inte ska vara här inne då. Och till slut så kommer de försöka slänga iväg det eller skada det på något sätt så att den inte kan ta sig in i bin. Här inne, oj, nu ska jag ta bort den. Här inne kommer ett bi som bär ut ett dött bi, antagligen något som har dött av sig själv där inne, ska flyga iväg med det här. Så blir det stopp här. Det var någon som inte tyckte att de skulle få flyga iväg först. Så otroligt komplexa beteenden på en sån liten organism. Och bina, de har ju också, när de har varit iväg så här och kommer tillbaks med nektar och pollen, så gör de ju en dans in i kupan som är i form av en åtta om resurserna är tillräckligt långt borta. Och den här åttans lutning i förhållande till lodlinjen beskriver vinkeln i förhållande till solen som de ska flyga. Och så beroende på hur snabbt de går i den här åttan, ju snabbare de går desto närmare är det, och långsammare så är resursen längre bort. Så då har de riktning och vinkel. Och sen så kan ju de andra bina lukta på benen vad de har för pollen. Så då vet de vad det är för resurs. Så bara genom en liten dans som bina går omkring på de här honungskakorna där inne, så kan de andra bina runt omkring få reda på vilken vinkel de ska flyga i förhållande till solen. Hur långt de ska flyga och vad de ska leta efter när de kommer dit. Då. De kan flyga upp till 3 kilometer i alla fall för att leta efter mat. Så när man är så där liten så är det viktigt att hålla rätt vinkel
i förhållande till solen till exempel. Det är bara ett av väldigt många fascinerande beteenden som de har. Så de här beteendena studerar vi i det här projektet, inte just det här beteendet, men deras binas egenskaper, då, deras beteenden och hur de anpassar sig till olika förutsättningar. Och vi försöker då hitta skillnader i de olika egenskaper som har betydelse för biodling och pollinering. Och det ska ju då ge ledtrådar till vad det har för betydelse för den biologiska mångfalden. För när bina är ute, det arbetet de gör är ju inte bara att de fixar honung till oss som kan vara trevligt, utan de pollinerar ju samtidigt blommor och tar med sig och tar del med sig, dels med sig en del pollen tillbaka till kupan, men de lyckas ju också skapa mycket frukt och bär och frön till olika växter som vi behöver. Så pollinering är en väldigt viktig sak som bin håller på med, och det vill vi försöka förstå hur allt det här hänger ihop. Så vi ska titta på livshistoriska karaktärer till exempel. Det är ett fint ord att säga att man tittar på olika åldrar och vad de har för olika typer av förutsättningar och beteenden och så. Så det kan vara till exempel hur länge de lever. Det är en väldigt stor skillnad på hur långt ett arbetsbi lever beroende på om den föds på sommaren eller på hösten eller våren. Under sommaren lever de bara kanske en månad lite drygt. De arbetar ihjäl sig väldigt snabbt. Medan om de föds på hösten så sitter de i ett klot med drottningen hela vintern. Så de kan leva i flera många månader. Det är en sån sak som är intressant att titta på. Vi tittar på flygaktivitet. Vad händer under en dag på säsongen? Och hur kopplar det till olika förutsättningar då, i form av vind och regn och kyla och sånt där. Det tittar vi också på. Vi tittar på honungs- och polleninsamling. Så vi ska titta lite på hur vi gör det. Där vi försöker analysera och förstå vad som driver mängden honung de levererar eller hur mycket pollen de samlar in och från vilka arter och så vidare. Vi har också tittat nu på foderförbrukning, alltså hur mycket honung de äter under vintern. Nu är det inte bara honung utan det är framförallt sockervatten de äter under vintern för att det har bättre egenskaper när det blir, om det blir kallt. Och alla de här sakerna tittar vi då på i relation till klimatdata som ljusintensitet, temperatur, nederbörd, vind, styrka och så vidare. Så vi tittar på de här, och det är framförallt arbetsbina vi tittar på. Det finns ju också drottningar och drönare, men de studerar vi inte lika detaljerat i det här projektet, utan det är framförallt arbetsbina då. Alla de är ju honor. Och målet är att skaffa vetenskaplig kunskap om de olika underarterna. Om de skiljer sig åt eller om de, där, var de skiljer sig åt och var de inte skiljer sig åt till exempel. Vi ska titta på hur väl de anpassade till olika miljöer och olika klimat. Och det här är då viktigt för att om vi ska kunna bygga en framtidssäker bihållning och biavel när klimatet förändrar sig så snabbt som det görs nu då. Okej, okay, så här är upplägget för våra bigårdar. I Norge så har vi, de har bara 3 underarter. Och då har de en bigård i Hedmark som ligger ganska högt upp. Ganska kallt och ganska hög luft. Och så har de ett i Östfold kommun här. Så de har 2 bigårdar, medan vi i Sverige har 4 underarter på 3 bigårdar. Då. Så vi har en här i Uddevalla och en vid Nordens Ark som är i Såtenäs kommun. Och en jättelångt här uppe i Juoksengi som ligger i Övertorneå kommun. Den byn är känd för att vara polcirkelbyn, så det är precis vid polcirkeln. Då kan vi få in lite olika klimatförutsättningar i våra analyser här. Så vi har ju då, när vi har 4 underarter så har vi 16 bikuper vid varje gård här. Och i Norge har de ju 12 då, bikuper vid varje. För att kunna ha replikat och kunna jämföra resultat vid olika bigårdar och olika förutsättningar. Det är ett ganska långt projekt att starta upp det här. Vi började 2019, nu i år så är det andra året. Och sen är det nästa år som är 2021 också.
Bara att få ihop alla drottningar. Man måste ha koll på var drottningarna kommer ifrån. Vilka, så att de inte, om de är släktingar med varandra så behöver man ju veta det. Om det är någons dotter eller syster som är drottning i nästa kupa så behöver man ju känna till det, eftersom då vet vi hur genetiken borde skilja sig. Till exempel så det har tagit mycket tid att få upp alla gårdar och snickra till alla system och kunna göra det här systematiskt. Som ni ser här så har vi 2 bikuper på varje plats här och det är 8 platser då, så det är 16 stycken kuper här. Det här är i Uddevalla. Vi har somlat in pollen till exempel. Det här är botten på en pollenfälla. Bina tar med sig pollen och så har vi en fälla som kammar av en del av pollen från bena. Och så hamnar det längst ner och så kan man titta. Ni ser att det är olika färger här. Det kommer från olika blommor som de har varit och hämtat pollen och honung från. Här kan ni se hur det ser ut vid flustret här när det är en massa bin som är ute och flyger. Och här är Sonja på 2 bilder. Hon håller på att jobba med bina. Det är mycket skötsel med bina också när man har så många bin. Ett arbete som jag har gjort här då är att vi har jobbat med RFID-teknik, alltså Radio Frequency Identification, typ sånt man har i larm i butiker och sånt, för att spåra när bina är aktiva. Så då tar man helt enkelt och sätter, limmar fast små ID-taggar av RFID-chip. De är typ mindre än 1 mm gånger 1 mm och så ska en viss topp vara uppåt här, så det är som en liten legobit. Och så ska man försöka limma fast det på ett levande bi utan att skada biet. Ganska pilligt. Och vi har gjort det på 3000 bin i år nu då. Ungefär. Och sen så har vi då de här flustrena där de bina går in och ut. Där sitter en antenn, ni kommer se en bild här sen, som läser av när bit går in respektive ut. Så då kan vi följa de bina som vi har märkt under en hel säsong. Så här kan ni se, det här svarta här i den här, det är jättemånga RFID-chip. Så man tar lite lim och så limmar man fast det på biets rygg, på thorax. Och så får man inte komma någon lim på vingar eller på ögon eller något sånt där. Så det är pilligt men kul jobb. Och under 2020 nu har vi samlat in data som vi ska titta på lite snabbt här. Så här kan ni se. Här är ett sånt där fluster med en antenn som de går igenom, och varje gång de går igenom så registreras de här chipperna då. Här kan ni se att det är ett bi med ett chip på ryggen där, ett chip på ryggen har den där. Hoppas ni kan se det, och här är lite svårare att se, men den har ett chip på ryggen. Och då får vi helt enkelt ut information om vilket bi har ett ID-nummer och så vad som hände vid en passage. Om den gick ut eller in kan vi få i vissa typer av antenner. Så kan man börja analysera det och försöka förstå, koppla det till olika klimatvariabler då, för att försöka förstå vad som driver de här binas beteende. Så här har vi till exempel från i år ett exempel på om man bara summerar all typ av data vid aktivitet i antennerna. Och så kan man ha, vi har också klimatstationer vid varje bigård, så då kan man titta på saker som temperatur, hur varmt det har varit, hur mycket det har regnat och hur mycket vind det är och så vidare. Så kan man försöka förstå lite hur deras beteende, vad det baseras på. Så det är ett ganska gediget arbete sen att gå igenom all den här datan. Inom ekologi har man sällan väldigt mycket data, men i just det här projektet finns det väldigt mycket data. För att vi har märkt så många bin då som har rört på sig väldigt mycket. Så här har vi återigen den här bigården i Uddevalla. Kopplat till den finns det en väderstation som sagt, som tittar på vindriktning, vindhastighet, temperatur, luftfuktighet. Men vi har också vågar. Ska se om jag kan flytta på den här. Vi har vågar som varje bikupa står på. Så den registrerar vad som händer i kupan. Den är ju tänkt, i vanliga fall så använder man den som biodlare. Eller det finns biodlare som använder det för att se om hur mycket honung som man tjänar in under en dag till exempel. Men man kan även ha det som varning om det är så att bina håller på att svärma eller precis har svärmat. Det innebär att en massa bin lämnar kupan väldigt snabbt.
tillsammans med en drottning. Då kan man få ett utslag på vågen och så kan man gå dit och kolla. Men vi använder det för att väga och se vad som händer med honungsproduktion och både under sommaren och vintern för att försöka förstå den processen. Här uppe en bild från i höstas. Jag var uppe vid Ju och Sengi och installerade. Vågade inte så ofta man jobbar i en bigård när det är 18 minus, men det gjorde vi då. Och här blir det ju snö långt över bikuperna här, ofta i normalfallet då. Och så får vi ut data från de här vågarna. Man kan få var 50 minut eller någonting jättehög över ett helt år då. Så det här har vi också som vi analyserar data. Förra vintern så var vi ute och tog värmekamerabilder. Så här till vänster kan ni se kanske urskilja en bikupa. Det är lite svårt att göra, det är en värmekamera så det är ingen vanlig kamera. Så det sitter ett band som håller fast den. Så det är det som ett band här. När man importerar till datorn så läggs den åt sidan. Men så kan man göra analyser här för att se, försöka lista ut var någonstans klotet är. För klotet är ju varmt på vintern. Så då kan man använda värmekamera för att försöka analysera vad det är och om det har rört på sig och så vidare. Så det är mycket teknik i det här projektet. Pollen nämnde jag tidigare. Det har vi samlat då genom att ha såna här pollenfällor. Man kan också göra det genom att ha honungsprover, så man kan, det fastnar alltid lite, det kommer alltid lite pollen i honung. Då kan man ta och titta i honungen för att få reda på vilka pollen som finns där i. Och bibröd är det som bina producerar när de kommer med pollen, för att inte den ska bli dålig så blandar de den mjölksyra bakterier och trycker ner i såna här hexagoner där de brukar ha honung. Och då kallas det bibröd. Så där samlar vi ihop det. Och sen så, för det är ju då en väldigt bra indikation på vilka växter de har besökt, så att vi förstår hur, vilka växter de pollinerar. Det skickar vi sen till Göteborgs universitet för analys. Det tar väldigt mycket tid att analysera de här pollenproverna, för det är otroligt mycket pollen och så ska man sitta, än så länge är det för hand, man sitter och tittar vilka arter som dyker upp. Man måste lära sig hur varenda pollen ser ut och så sitter man och analyserar det. Och jättemycket pollenprov. Ja, så vi har skickat in honungsprover från alla bigårdar, men det tar som sagt lång tid så vi har inte fått någon data ändå. Vi har skickat in honungsprover från alla bigårdar. Även det för analys av pollen. Det här tänker vi sen då att vi ska på något sätt försöka koppla ihop med RFID och hela den här andra processen med när de är aktiva och kopplade till växternas, när växterna är aktiva och så. Vi har också en del av det här projektet som handlar om mikroorganismer, så det kan vara bakterier och svampar och sånt. Vi ska ta analyser av tarmfloran för att se om olika förutsättningar leder till att olika tarmflora. Nosema är en sjukdom som drabbar bin väldigt hårt. Så vi gör sådana prover för att kolla på de sjukdomsförutsättningarna. Vi tar varroa. Det är ju en kvalster som är väldigt tungt för bina att ta på sig. Som kommer göra att om man inte gör någonting åt det så dör bina ut på en 3-4 år. Så man måste alltid behandla det här och då räknar man det när de trillar ner. Eftersom det här är ett EU-projekt och ett stort projekt så jobbar vi en hel del med kommunikation. Så vi har en demonstrationsslinga som utvecklats vid Nordens Ark tillsammans med en demonstrationskupa där man kan gå in och titta på nordiska bin. Lite försiktigt hur de rör sig i kupan och så. Vi har varit med i en hel del artiklar och radio för att höras om det här. Vi har haft student som har gjort exjobb på det här också som är att vi får ut den här informationen som vi kommer fram till i samhället. Det är ett projekt som har varit stort intresse för. Vi har biodlarföreningar som har varit i kontakt med oss angående drottningsmaterial som är en central del för det här, både nationellt och internationellt, men också många andra biodlare som hejar på. Forskare hör av sig och önskar samarbete med oss. Vi har startat redan ett samarbete med informationsteknologi vid Högskolan i Skövde för att analysera bilder på vingindex som det kallas, vilket man använder för att
försöka klassificera vilken art och hur ren en individ är ur en viss art. Och det är även väldigt mycket intresse från privatpersoner runt omkring också. Här ser ni lite exempel på vad vi har varit med i. Sveriges Radio, Skövde Nyheter. Till exempel för att sprida den här kunskapen. Vi har också skrivit lite mer facklitteratur. Det här är Nordby Aktuellt, som är en intresseorganisation för nordiskt bi. Vi har varit med i Yrfan till exempel, som är en sån tidskrift som jobbar med insekter. Vi har också varit med på till exempel forskning.se. Vi har sett artiklar där och lite andra ställen, Nordby Aktuellt igen, där vi presenterar hur det går för projektet. Så det finns mycket intresse från det här, och ni får som sagt ställa frågor här efter i chatten om ni har några frågor efter det här. Det finns på högskolan, kan man gå in och söka på Nordiska Bin, så kommer man till den projekthemsidan. Men man kan också gå in på Nordens Ark och titta på under bevarande och Nordiska Bi, så finns det en beskrivning av det här Interreg-projektet. Så, med det så tackar jag för mig. Jag hoppas att ni har lärt er lite mer om Nordiska Bin. Tack så jättemycket, Niklas, och det har vi absolut gjort. Känns som att, eller jag framförallt har lärt mig mycket och hade inte så bra koll. Hoppas att de andra som lyssnar och tittar också har lärt sig något nytt. Jag tänker lite om man, för många av dem som kanske lyssnar nu då kanske inte har så mycket detaljkunskap och sådär. Men vad kan man som privatperson göra? Vi har förstått nu liksom hur viktiga nordiska bin är och binen är för liksom hela ekosystemet och vad det påverkar och sådär. Men hur kan man som privatperson... Kan man som privatperson göra någon skillnad? Ja, det kan man om man har en trädgård till exempel. Kanske inte just för sådana här bin. Jo, det kan man visserligen det också, genom att ha mycket blommor som har mycket nektar och mycket pollen och så. Så det går att hjälpa bina på det sättet. Det och då får man även med sig många av de vilda bina och så också, som också behöver räddas. Just det. Jag tänker, Niklas, på en sån här... Vi har ju fått ta del nu i två dagar av en mängd olika presentationer och sådär. Och det finns ju så mycket information, och du är jätteduktig på att enkelt paketera den för oss. Men om jag skulle fråga dig, vad skulle du se som den enskilt största behovet just nu inom de resultaten som ni har fått fram? Om du fick liksom plocka ut någonting... Ja, just nu håller vi på och tittar mycket på hur i vintras, hur honungsförbrukningen såg ut till exempel. Och för det här, vi behöver ju mer kunskap för att förstå de här enkla bitarna. Det är väldigt fascinerande med biodling, för om man åker ut till en biodlare så kan han allting om sin bigård, allting fungerar jättebra. Men hans förklaringsmodell till varför det fungerar skiljer sig antagligen radikalt från nästa biodlare. Så det krävs väldigt mycket forskning för att försöka... länka samman kunskap så att vi inte bara har de här olika noderna med olika som är väldigt professionella. Så det, ja, vi jobbar helt enkelt bara med att försöka få så mycket information som möjligt, kunskap om deras beteenden. Vi har faktiskt på Baltasar så har vi en av mina kollegor är hobbybiodlare får man väl kalla det då. Det, i vissa community så hade det säkert upplevts som fåfängt eller lite kränkande nästan att säga att man är hobbybiodlare, för det lägger enormt mycket tid och kraft, har jag fått lära mig genom Per. Men i hans fall, så, precis som du säger, så har jag förstått att communityt kring bin och den kunskapen och de erfarenheter som de här biodlarna på hemmabasis, om vi kallar det så, hobbybasis, sitter på, är enormt engagerade i de här community-sammanhangen och sådär. Jobbar ni med communityt som sådant även från forskningssidan, eller hur mottas ni i de här sällskapen som har hållit på länge liksom? Jo, vi samarbetar en del. Vi har mycket kontakt med olika intresseföreningar då, som Nordby, som är till exempel den organisationen för nordiska bin. Men vi har även för kontakter med riksorganisationer för biodling och så vidare. Så vi försöker få in de kontakterna också. Mm. Det är svårt att svara exakt på, men vi försöker få in den kontakten, och
Det är väldigt intressant. Om någon vill vara delaktig i det här så kan ni höra av er till mig eller Sonja Leidenberger. Så kan vi titta vidare på det. Det låter fantastiskt. Yes. Jättebra. Tack så jättemycket.